Jönköpings museum fanns ju inte när vi växte upp. Det kom ju först 1956. Så vi hade ju ofta mycket främmande människor som kom på besök och satt och pratade om John. Och mamma och pappa visade alla skisser vi hade. Ja, detta är pappa alltså, som John ritade efter ett fotografi där pappa står på en, ja, knappt en äng, en åker ser det ut. Men det var liksom förlagan för John uppe i Stockholm. Och så frågade då John pappa vad han ville ha för bakgrund. För det var ju för trist det som var på kortet. Och då hade pappa sagt att du får ta vad du vill, men gör något alla Bruno Liljefors. Och det är klart att vi var lite påverkade av John Bauer i vår uppfostran. Vi skulle ju vårda hans namn och vi fick, ja, se till att sköta oss. Och likaså i skolan så minns jag ju flera gånger att jag tyckte det var jobbigt att teckningslärare stod bakom min rygg och liksom intresserade, hade hon någon begåvning. Och så gick de därifrån, nej, det fanns ju ingenting där. Och det är klart att att man hette Bauer, det betydde någonting. Det gjorde att man kände sig påpassad. Hemma så pratade vi om tavlorna och att vi skulle vårda dem i vår tur och att de var värdefulla och att Johns minne skulle bevaras för alltid. Men om John som person pratades det väldigt lite. Hans dödsdag, då blev vi tillsagda av mamma att då skulle vi vara snälla mot pappa. Vi skulle inte bråka utan hålla oss tysta och lugna. Och det var väl egentligen det enda jag kan minnas. Vad jag förstår så var han trivsam i umgänget på alla sätt och vis. Men han var oppositionell, men inte offentligt. Utan liksom för sig själv gick han sin egen väg. Likaså att han, ja, han ville inte diskutera, han ville arbeta och göra på sitt sätt. Inte påverkas av någon annan. Det gjorde ju att han hade det besvärligt med sina lärare, speciellt Gustav Cederström. De kom ihop sig många gånger riktigt rejält och John ville ju till och med sluta på akademin. Men Gustav Cederström skrev till farfar och sa att han ansåg att John var så begåvad, men att han inte förstod att han måste lära sig grunderna. Han kunde inte bara rita och måla efter sitt eget tycke, utan han måste ha grunder för att kunna bli en stor konstnär. Och John fick ju inte sluta, utan han gick ju sina 5 år på akademin. John var ju redan tidigt som ganska litet barn väldigt intresserad av att spela teater. Och clown, det var han redan från 6-7 års åldern. Men när han blev lite äldre än 11-12 år så spelade han och hans lekkamrater cirkus. Cirkus Baulander kallar de sig. Och de hade föreställningar för föräldrar och de som bodde där i närheten. John träffade ju Ester, sin fru, tidigt upp på Konstakademin. Och det var vid 18-årsåldern redan. Och blev väldigt förälskad, vad jag förstår, i Ester. Och de höll ihop hela tiden uppe på akademin. Men de var väldigt olika varann. John, det var ju skogen och han skriver i brev om att han har sittat torpstugor och frågar Ester om hon skulle kunna tänka sig bo i skogen. Och han var orolig för den olikheten, för Ester var ju en Stockholmsflicka. Och ja, var van vid livet i Stockholm och hon älskade havet. Så de var ju väldiga kontraster. Så det var ju lite ansträngt mellan dem då och då. Men 1906, då var John full av tillförsikt och självförtroende.
Och då ville han absolut gifta sig. Och då var väl Ester lite mer tveksam, har jag förstått. Men de gifte sig 1906, och året därpå åkte de ju till Italien och var där över ett år innan de kom hem igen. Och sedan var ju John borta väldigt mycket, förstår man, på olika resor och uppdrag. Och Ester, vad jag förstått, så ville hon vara hemmafru. Jag tror inte att John förbjöd Ester att måla, utan jag tror att hon följde tiden som var då. Dels var kvinnliga konstnärer inte etablerade riktigt på samma sätt som de manliga. Och dels tror jag hon på sätt och vis tyckte om att vara hemmafru och ha den rollen. Men samtidigt så måste hon ju ändå ha längtat, kan man förstå. Och när de skulle flytta upp till Stockholm 1918, så i det nya huset så fanns ju en ateljé för Ester, så hon skulle kunna ta upp sin målning igen. Den här tavlan på Ester målade John ute på Tjockö i Stockholms skärgård 1904. Och detta var första exemplaret, sen målade han ytterligare en som finns på museet i Jönköping. Själv anser jag denna mycket vackrare på så vis att det är mer likt likt Ester, en ung kvinna. Den på museet, där står Ester på en berghäll, och där ser hon mer ut som en symbol för en kvinna. Inte lika innerligt nära som på denna bilden. John sökte ju sina motiv ute i skogen. Det var ju där han gick och strövade och letade sina motiv och studerade växter och mossa och allt vad han såg i naturen. Men det var hemma vid sitt skrivbord som han verkligen formade fram sina bilder. Och då började han i smått litet format, som vi kan se exempel här på. Det kan vara nästan i frimärksstorlek, och så byggde han upp sina skisser till att bli lite större och större. Men det vanligaste formatet på hans bilder, det är ungefär 25x25 cm. John gjorde tre gipsskulpturer, inte så stora utan decimeterhöga ungefär. Den ena föreställde Humpe, den lille trollpojken. Den andra Modersglädje, då är när Humpe sitter i knät på sin mamma utanför grottan. Enligt sagan så ville Humpe att mamma Humpa skulle sjunga för honom varje kväll innan han somnade. För han tyckte inte om att somna inne i mörkret i grottan. Och detta gjorde att de andra trollbarnen tyckte att han var väldigt töntig. Men Humpe brydde sig inte om det, utan han tittade på trollen. Och då bek de undan den ena efter den andra. Och till slut så förstår trollmor att hon har en son som har solögon. Trollen kunde ju inte tåla solen, då försvann de helt och hållet. Och pojken hennes hade alltså solögon. Och enligt sagan så växer Humpe upp och förvandlas så småningom till en skogsman och sedermera till en människa. I sommaren 1904 tillbringade John uppe i Lappland bland samerna. Det var en bokförläggare i Stockholm som ville skriva en bok som han ville kalla för Lappland, det stora framtidslandet. För i början på 1900-talet så kom ju gruvindustrin igång på grund av de här järnmalmsfyndigheterna. Och då ville man ha en bok som beskriver Lappland som en framtidsland. Tidigare var det ju bara samerna och deras kultur som hade varit intressant. Och då engagerade de
många konstnärer att illustrera boken. Och John var den yngste som fick uppdraget. Så han har 11 illustrationer med i den här boken. John trivdes uppe i Lappland bland samerna. Han blev deras vän så småningom, även om det tog lite tid. Men han lärde sig mycket och han upplevde kolossalt mycket och hade med sig väldigt mycket filmer och teckningar därifrån. Och man kan se att här, det är nu hans troll tar form. Man kan upptäcka samernas dolkar och deras skor och mycket annat. Och deras sneda ögon, det är ju trollens också. Och både samerna och trollen har ju det här godmodiga, vänliga i sina ögon. Så från och med 1904 så börjar trollen att ta form på riktigt hos John. John och Ester bodde sommartid på Björkudden vid Bunn som ligger nära Gränna. Och vintertid så hade de lägenhet uppe i Stockholm. Men så beslöt de sig för att bygga en villa på Djursholm. Och då skulle Ester få en egen ateljé som hon inte hade haft innan. För nu ville hon börja att måla igen. Och Putte var ju 4 år, deras pojke. Men villan blev inte riktigt färdig förrän i slutet på hösten, i november. Och då hade det hänt getolyckan, järnvägsolyckan. Lite norr om Norrköping hade hänt med flera dödsoffer. Så Ester ville inte åka tåg när de lämnade Björkudden, utan hon ville ta båten. Och så bestämdes också. Och samma eftermiddagen, den dagen, kvällen de skulle åka till Stockholm, så var de hos Elna och Bengt Hedberg. Bengt Hedberg var ju den så kallade grännamålaren och de var goda vänner. Och där var de på middag, skulle jag tro. Och de lekte väldigt mycket med Putte. Bland annat så lekte de med en matta att de for på sjön. Och till Puttes förtjusning då så skulle ju båten kapsejsa. Och de låg på golvet alla vuxna och tillsammans med honom och skrattade. Detta har tant Elna skrivit till farmor och farfar om. Så vi har brevet där hon beskriver hur eftermiddagen hade förlöpt. Men det blåste upp till storm. Så de var oroliga redan hos Hedberg för stormen som de tyckte tilltog. Och efteråt så ångrade sig tant Elna och farbror Bengt att de inte var med ner till båten. För då, ja, de tänker att då kanske de hade hjälpt till och varnat så de aldrig hade gått ombord. John hade frågat kaptenen i alla fall om det fanns livbåtar och annat till hjälp ifall det skulle hända någonting. Och det gjorde ju så den båten avgick väldigt tungt lastad med äppelmos och symaskiner från Gränna. Och när de kom in mot Hästholmen så kapsejsade båten. Och då var klockan framåt 1 på natten. Och Ester satt vad heter det, där man sitter och dricker kaffe och sådant, med Putte. Och John hittade dem i trappan på väg ner eller upp, det vet jag inte. Men båten kapsejsade och alla omkom. Det sägs att 4 inte hittades. John och Ester och Putte, de bärgades 4 år senare. Då de äntligen fick upp en bra båten. Den låg på 35 meters djup. Och det innebar att det på den tiden var väldigt, väldigt svårt att få upp den. Så det var 4 år efter förlisningen, alltså 1922, som båten äntligen kom upp.
Och då var det en jättesensation, motsvarande Vasa när den bärgades. Så i Hästholmen, dit gick det extra tåg och extra bussar, och det var hela kajen där var full av stånd där man kunde köpa olika saker och mat och allt sådant. Folk tältade. Så till slut var polisen tvungen att stänga av själva hamnområdet så det gick att arbeta där. 2018 så är det 100 år i november sedan denna förlisning som växte så mycket sorg och uppståndelse.